Hej, hej! Jag vet att det har varit ett tag sedan, typ 2 år. Men mycket har hänt på 2 år. Jag har flyttat till en mycket större lägenhet än 4. Jag bor tillsammans med min sambo och jag har blivit mamma till en liten kille som är 18 månader. Så jag lever mammalivet nu. Så det som har hänt på de här 2 åren i princip. Jag har funderat på att börja göra videos igen. Men jag vet inte riktigt. Jag är lite sugen på det, men vi får se hur det blir. Så jag är min första vlogg här på 2 år. Jag satt och kollade på mina gamla videos igår och idag och har kollat lite. Så det har ju varit lite gamla minnen och så. Som sagt så har jag flyttat till en större lägenhet. Jag tänker visa sen någon annan dag hur det ser ut. Det är rena kaoset här nu, så jag måste städa. Och lite så. Snart ska jag gå till dagis för att hämta min son. Han går ju på dagis nu medan jag söker jobb som man aldrig kommer få, typ. Det är jättesvårt att få jobb och det suger. Körkortet har jag inte heller tagit, men jag håller på med det. Cleo lever, min katt. Hon ligger här. Mest jag då, eftersom att jag gillar katter, så är det så att jag ska skaffa mig en till katt som heter Millis. Eller Millicent heter hon, men kommer att kallas för Millis. Hon är grå, en grå, jättefin liten bondkatt. Och för er som följer mig på Instagram vet väl hur den ser, vet hur den, hur hon ser ut. Hon är skitsöt. Och vi ska hämta henne om drygt 3 veckor, så det är exciting. Då får Cleo en liten kompis. Ja. Så ser det ut just nu i mitt liv. Ja. Jo, förresten. Jag har skaffat glasögon också. Jag har haft fel på mina ögon genom att inte ha kunnat se skyltarna när jag kör bil. Så ja, nej men seriöst. Jag har faktiskt problem med synen. Jag ser inte på långt avstånd. Och på långt avstånd är det väldigt, väldigt suddigt. Så det var en helt ny värld för mig när jag fick mina glasögon. Så det var. Jag har även också tänkt att jag skulle bli blodgivare. Så förra veckan var jag och gjorde ett sånt test. För er som inte vet vad blodgivare är, så är det sådana som ger blod till folk som till exempel råkar ut för olyckor eller behöver opereras eller någonting, så att de kan få blod. Ja, i princip. Men jag fick inte bli blodgivare för att jag hade för låga, eller jag hade för lågt, vad fan var de sa? Jag hade för lågt järn i blodet och man måste ha högt värde. Så jag får se om det kanske, om jag kanske kan bli det lite senare. För hon sa att det kunde ändras. Ja, jo, jag har tagit hål i mina öron igen. Har jag också gjort. Jag hade hål i öronen när jag var liten, men nu så, ja, de växte ju ihop om man säger så igen då. Så då så ville jag ta hål i öronen igen, så då gjorde jag det. Jag funderar på att pierca mig.
i naveln igen, eftersom att jag har haft piercing där innan. Hur många är det? Är det tre eller två gånger? Två gånger, eller nej, tre gånger tror jag det. Så det funderar jag på om jag kanske skulle göra igen. Men det får vi se. Jag har även också funderat på att tatuera mig, men jag... Alltså det är så svårt med tatueringar. Alltså man måste ju, alltså jag vill ju kunna tatuera mig, och då vill jag att det ska kunna vara någonting som betyder någonting för mig, istället för bara tatuera bara för att det är roligt, utan jag vill att det ska betyda någonting för mig. Men jag vet ju inte riktigt, alltså vad det är jag tänker göra. Ja, så här ser det ut. De här två åren har gått väldigt fort. Ja. Så först bodde jag i en etta, och det var där jag började filma. Sen flyttade jag och mitt sambo då till en tvåa. Och sen så... Ja, alltså det här är ju inte särskilt nytt för mig nu, men det kommer det ju vara för er. Men vi har ju bott här i nästan ett och ett halvt år snart. Så nej, ett år och några månader. Vi flyttade in i februari och... Februari, mars, april. Ja, så ett år och tre månader typ har vi bott här då. Mm. Men, ja. Det här var ju bara en liten sån trullutgrej. Typ som jag tänkte bara för skoj skulle vlogga lite. För det var så länge sedan, och jag tänkte ni kanske undrar hur jag har det. Det kanske ni inte gör, men, men om ni gör det så, ja. Så vet ni att jag lever, rättare sagt. Fast jag har ju en helt annan livsstil nu. Jag måste ju ta hand om min son och mina katter och min sambo. Ja. Det är en omställning att behöva bo tillsammans med någon också. Det hade jag aldrig gjort förut. Så. Men det är bra. Det är ganska kul också. Ja, det här året fyller jag 23 också, så jag är ju inte 20 eller 19 år som det var då. Utan jag har ju växt till mig lite. Så, ja. Jag hoppas att vi kommer att ses lite senare i framtiden. Prenumerera jättegärna och så hörs vi om ett tag. Hej då!